God morgon internet. En sak idag, för dig som tittar ser kanske lite annorlunda ut och det stämmer. Det är inte min vanliga iPhone jag använder för att göra det här utan det är en Xiaomi Mi Note 10. Ni ser direkt ni som tittar att bilden ser lite annorlunda ut. Vi ska återkomma till det. Men jag ska börja med att säga att det här är ju då ett betalt samarbete. Jag jobbar med Xiaomi. Bland annat så medverkade jag vid deras lansering i förra veckan och jag har berättat om det tidigare också att jag arbetar med dem. Och ni måste ha klart för er att jag aldrig att köpa mina åsikter. För det första så är jag väldigt sparsam med sådana här samarbeten. För det andra så gör jag dem definitivt bara med företag som jag ändå är nyfiken på och som jag tycker det är okej att associeras med. Men den allra viktigaste poängen är att man kan aldrig någonsin köpa mina åsikter. Man kan köpa min uppmärksamhet och man kan köpa era öron då i någon mån. Men det här är helt 100% ärligt vad jag tycker om det här. Det kommer ni märka också, för jag har en del synpunkter. Men vi kan väl börja med att berätta vad det här är för någonting. Det är alltså en mobiltelefon som har en Snapdragon 730G. Det är inte den snabbaste processorn, det är inte det snabbaste grafikkortet precis. Men man har väl valt det lite grann för att hålla ner i kostnaden, men framförallt tror jag för att spara på ström. För den är enormt strömsnål den här. Den har alltså ett batteri på, ska vi säga här, på 5260 mAh. Det är ett gigantiskt batteri jämfört med många andra telefoner. Och kombinerat med den här processorn så gör det att du får uppemot 2 dagars drifttid. Det finns de som har gjort tester här och låtit en video stå och rulla ett helt dygn och det klarade den alltså. Till det här enorma batteriet så har du också en 30 watts laddare, vilket betyder att du pumpar den full på en timme ungefär. Och då har man kanske också här kompromissat bort trådlös laddning, för det skulle ta alldeles för lång tid att ladda den här och då sparar man pengar genom att välja bort det och du sparar utrymme i telefonen också. Mer plats för batteri när du inte behöver ha trådlös laddning i den. Den har en 6,47 tums skärm, en AMOLED, med de här rundade hörnen. Och man kan säga, om man tittar på formfaktorn, så är den nästan identisk med Huawei P30, vilket en del har skojat lite grann. Men jag tycker det är rimligt, det är en bra formfaktor, den ligger skönt i handen. Kattis älskar de här rundade hörnen på den och byggkvaliteten överhuvudtaget är enastående faktiskt. Den känns otroligt gedigen, den är precis lagom tung skulle jag säga. Glas hela vägen runt, vilket gör att den kan vara lite slippery och lite ömtålig, så du får med ett sånt här skin som du kan stoppa in den i. Vad ska vi mer säga? 6 GB RAM, 128 GB minne i den här versionen. Det kommer en som har Pro på slutet, då är man uppe i 8 GB RAM och 256 GB lagringsutrymme istället. Supercoola grejer är att den har fortfarande sitt 3,5 mm uttag. Och jag menar, jag saknar inte det i min Pixel eller i min iPhone, för att jag har ju mina lurar. Men det är jäkligt skönt när man ska plugga in som nu här med det här Röde-kittet till exempel, att inte behöva tänka på var är min adapter. Du behöver ingen Lightning-adapter, du behöver ingen USB-C-adapter, utan det är bara 3,5 mm rakt in. Den har också en sån här ER-blast, alltså en ER-sändare i fronten, så du kan använda den här som en vanlig fjärrkontroll mot din TV och så om de går på ER fortfarande. Så det är en del sådana här lite, vad ska man säga, gamla prylar som är kvar. Några fingeravtrycksläsare, men inte på baksidan utan integrerad i skärmen, så du bara lägger tummen nere på skärmen. Funkar jättebra för mig. En del tycker den är långsam, jag har faktiskt inte märkt av det. Jag tycker det funkar jättebra. Den enda gången jag märker av i mitt användande att processorn är lite långsam, det är när den ska tugga igenom stora tunga bilder och video. Och då kommer vi till det som är liksom klon med den här telefonen egentligen, och det är ju kamerauppsättning. Den har alltså en 32 megapixels kamera riktad mot mig, frontkameran. Ultra wide, som jag tycker, jag gillar den här skarpt. Åt andra hållet då så är det 5 kameror. Du har alltså en makrokamera på 2 megapixel. Du har en telefoto på 12 megapixel som man då kallar för 2 gånger optisk zoom. Du har normalkameran som är på 108 pixlar, men som du oftast då använder som en 27 megapixels kamera istället. Alltså du packar ihop 4 pixlar i en superpixel, vilket gör att du får bra dynamiskt omfång, du får bättre skärpa, du klarar lägre ljusförhållande och så vidare. Sen har du en 20 megapixels ultrawide kamera och du har en 5 megapixels telefoto som är på 5 gånger optisk zoom, och så använder man det tillsammans med annat, så du kommer med hyfsad zoom upp i 10x och med
begränsad kvalitet skulle jag säga, så kommer du upp i 50x. Så att du har alltså hela vägen ifrån det allra närmaste till det ultravida 117 graders field of view i den, och hela vägen ner då till 5 gånger optisk, 50 gånger digitalt. Men det man säljer den här mest på, det är naturligtvis den här 108 megapixels kameran. Och det är superhäftigt att ta bilder med den här, för det känns väldigt manuellt, kan man säga. Det är liksom ytterst lite av all den processande, allt det processandet som du har i Pixeln eller i den nya iPhonen. Att det känns liksom som det är datorn som tar bilderna. Här är det du som tar bilderna. For better, for worse. För det här betyder också att det ställs mycket högre krav på dig som fotograf. När du tittar på en 108 megapixels bild så kan du verkligen gå in och beskära den ner i väldigt små detaljer. Och är det bra ljusförhållande så har du bra dynamiskt omfång och du får bra bilder i det. Men den rasar snabbt liksom. Om det är dåligt ljus och så vidare så är du ganska rökt med den. Och jag är nog ganska övertygad om att med nuvarande mjukvara i alla fall, så kommer de allra flesta att köra den här i normalläget, som man då kallar det, alltså på 27 megapixels istället. Du har optisk bildstabilisering och så vidare, men du har naturligtvis också elektronisk bildstabilisering. Funkar bra på foto, funkar mindre bra på video än så länge, men jag skulle vilja säga så här att hårdvarumässigt så är det här ett fantastiskt bygge. Hela telefonen, men framförallt kamerorna, är grymma rent hårdvarumässigt. Men det behövs en mjukvaruuppdatering. Det behövs en mjukvaruuppdatering på hela telefonen, så att MIUI 11 som operativsystemet heter kommer upp till Android 10. Så att du verkligen har alla de funktioner och allt det du har i det nya gränssnittet i Android, så att du får det med dig in här. Kommer säkert att komma, man pratar om första kvartalet 2020. Men det behövs också uppdateringar av kameraappen och vad ska man säga, det du använder för att processa bilderna. Med det sagt, det här är en fantastisk mobiltelefon idag. För bara 5990 så får du alltså då den här mobiltelefonen plus det smarta bandet som heter Mi Band 4. Det är naturligtvis ingen Apple Watch, men det ska det ju inte vara för de pengarna heller. Men här har du, där har du 20 dagars batteritid i den här. Och den är väldigt smidig att ha på sig. Du kan använda den för att tracka sömnen och så vidare. Och naturligtvis så hänger den ju ihop snyggt med din Mi Note 10 i den applikationen som heter Mi Fit och som kan hålla koll på din sömn och så vidare. Alltså, gör så här nu. Gå in och titta på lite ordentliga recensioner av den här telefonen av Mi Note 10. Det finns massor på YouTube nu där du kan se bildexempel på det här. Du kan se hur filmerna ser ut. Du kan se hur gränssnittet ser ut. Min uppfattning är att i det segmentet för 5990 där den här ligger, alltså i princip en tredjedel av iPhone kostar, så är det här fullständigt mindblowing. Det betyder inte att jag kommer att byta, för att jag är ju så inbäddad i Apples ekosystem. Men om jag bara hade varit en Google-kille, om Pixeln hade varit min huvudtelefon och jag hade levt i Androids ekosystem och Googles ekosystem, så är frågan om jag inte hade bytt faktiskt. För att den är avsevärt mycket mer kompetent hårdvarumässigt än vad den senaste Pixel 4 är till exempel. Så att med den mjukvaruuppdatering som vi har att se framför oss här, så kommer det här bli en killer. Men jag är nyfiken på vad du tycker, för du har säkert funderat mycket mer på det här än vad jag har gjort kanske. Så att lägg en kommentar, och har du frågor så ställ dem, så ska jag se till att försöka gräva fram svaret. Det här var då en lite annorlunda ensak idag, för att den var köpt av Xiaomi. Fortfarande mina åsikter, och imorgon så kommer den helt vanliga en sak idag där det bara är jag som tycker till om vad jag vill tycka till om. Gud vad dåligt det blir!